Jajamän. Ja, så vi står där med grabbarna som precis har löst semifinalplatsen och slår ut Argentina på straffar. Och det kändes som att vi var bättre över två matcher, va, Matte? Ja, jag tyckte vi var ganska mycket bättre. Alltså, de hade ett skott, två skott. Vi hade 2,9 expected goals andra matchen. De hade 0,0. Så det var en välförtjänt vinst. Vi borde vunnit innan. 180 minuter, liksom. Men vi vann, och det är det viktigaste. Det är inte så viktigt hur man vinner, det är bara att man vinner, liksom. Och vi går till straffar. Oli, ta oss igenom lite, vad händer? Det började med att jag missade en straff då, så det var inte den bästa starten. Men sen hade de hade två matchbollar. Vi tog båda, och sen så vände vi och satte våra straffar. Det är Ice Miller. Ice Miller, eller? Brysch, det är bara energy, det är bara energy. Ja. Och jag hoppas att alla som kollar, kom till Köpenhamn imorgon och supporta oss. Ta buss, ta med familj, ta med släkt, ta med djur, ta med allting imorgon, för att imorgon så spelar vi semifinal. Ja, hur är det att sitta bredvid när de här två spelar? Jag är det mer nervöst att vara bredvid? Ja, det är det. Jag såg inte ens tre straffar, så jag får nog kolla om strafflängden lite, för att jag vågar inte kolla. Så att, ja. Då låter vi dem göra det, börja analysera semifinalmotstånd, och så tar vi kvällen här. Reparera rösten lite grann, kan jag säga. På återseende.